morgon. Vad gott att se er. Underbart. Tusen tack för att ni har tagit er tid att spendera den här morgonen tillsammans med oss. Vi blir alltid lika glada över att det är så många som delar den här passionen för att faktiskt göra affärer i hela regionen och nyttja båda sidorna av bron. Öppnar upp ögonen på båda sidor, avdramatiserar svenskt och danskt, för oss samman. Och jag tror jämförelsen med att vi faktiskt rör oss i Sverige, till exempel 6 mil norrut till Helsingborg, kan jag lika bara köra över till Danmark. Så vi slutar med att vara så rädda kanske, mer nyfikna. Vad dejligt att vi ska ha ännu en stund samman idag. Vi har riktigt många fantastiska talare som kommer upp till mig idag och ska fortälla om alla sina erfarenheter, så det blir riktigt sjovt. Så vi kaster oss ut i programmet, syns jag. Och jag har ju Marie med mig idag och Asbjørn. Marie är ju från Øresundsbroen. Hinner har ju hit på för, men lige lite kärlighet till henne. De kulturella forskelle som är, de blir upplöst genom de här möten. Man får ögonen upp för att det kulturforskelle ikke er farligt, men er noget godt, som man kan udnytte sammen. Syftet med det her Øresundsbroen Business Meeting er jo, at vi vil stimulere til, at det gjøres mere affærer over sundet. Så at det handler om, at vi vil vise på, hvilke affærsmuligheder det finns. Og det er derfor, vi bjuder ind dessa fantastiske talare, företagare som kommer hit och inspirerar oss och ger oss goda råd och tips. Att man ska se den här regionen som en helhet och att det är närmare vad man tror och också allt som händer. Det är en fantastisk region på vad som byggs och vad som utvecklas av företag som öppnar upp. Så det är ett väldigt innovativt ställe att jobba och verka ut. Ja. Och så internationellt. Mm. Verkligen. Mm. Kastrup är en fantastisk flygplats. Jag tycker det är den bästa i hela Norden. Ja. Jeg tror aldrig, jeg har været til et business meeting, hvor det er, at folk er så engageret i at hjælpe hinanden. Det virker virkelig som om, at der er en god energi, som folk er villige til at give videre. Så det er virkelig fedt, virkelig fedt at se. Der var nogle virksomheder, som var oppe og tale, som i hvert fald gav mig nogle af deres erfaringer i forhold til de udfordringer, der kan være forbundet med at starte nye kontorer og nye afdelinger på den anden side af sundet, som jeg tror, vi måske lidt undervurderer i vores tanker omkring, hvad det vil indebære. Så det vil jeg helt klart tage med mig. Og så har jeg fået en masse kontakter faktisk, overraskende mange på overraskende kort tid, som jeg også tager med mig. Det har været en rigtig god start på dagen. Jo mere vi er, vi lærer kende hverandre, og man connecter og netværker, jo mye mere business kommer vi at få her. Absolut. Sen også, at man kanskje får affærsidéer, att man förstår att det kanske inte är så svårt att starta upp på andra sidan sundet. Om det så är i Danmark man startar upp eller om det är i Sverige. Mm.